Välkomna till kärleksveckan. Tjejer, gör er redo att besjungas av den nya killen under balkongen. Skriv varsin dikt till honom och läs upp. Han väljer sedan vem han vill gå på dejt med efter vem som har skrivit den finaste dikten till honom. Fan vad roligt! Fuck, en kille kommer ryka. Det känns inte bra. Gillar han söta tjejer och liksom det här en riktigt fin, alltså så här, en fin dikt, så tror jag Camilla vinner. Gillar han en sjuk dikt så tror jag att Josie vinner. Vem tror ni han väljer då? Jag tror Camilla eller Joyce. Men jag kommer säga Josefin. Jag säger Joyce också. Alltså. Kommer han få träffa dem innan? Nej, han får bara läsa dikterna och bestämma. Ja, så slänger jag en ros om de gillar killen. Mm. Tror du de kommer kasta rosen ens? Camilla kanske skulle vilja kasta. Hon skiter i vilket hon tänker. Så hon bara kör. Hon älskar alla. Hon kan kasta den. De andra tror jag inte, de gör nog inte det. Det är inte så jävla kul att sitta med fyra andra grabbar i ett rum medan våra brudar är och blir betuttade i en annan kille. Jag tror en kille som kommer in ser riktigt bra ut och om inte jag missminner mig så kunde han sjunga, var det någon som nämnde. Kan han sjunga så är det farligt. Ja, han kan ju sjunga. Vad tror du om det? Alltså? Camilla, jag älskar att sjunga. Ja, just det. Camilla älskar ju. Ja, men om han kan sjunga, vilket det stod, så då är den är farlig. Alltså. Tjejer är ganska svaga för killar som sjunger. Det är ju så. Det fattar mig själv. Jag älskar tjejer som kan sjunga. Och sen ska jag ju få välja en partner också. Så. Det känns väl mindre kul. Ja. Ah, shit. Våra tjejer nu på dejt med den här Prince Charming. Han som kan sjunga och ska skärma alla tjejer. Jag har aldrig träffat honom. Jag vet inte vem det är. Men jag tror de kommer digga den här killen. Alltså. Så det känns jävligt tungt. Det känns jävla mindre kul. Alltså. Även fast veckan är lång. Men det är ändå tuff start på en vecka. Alltså. Ja. Jag tror däremot den partner han väljer kommer innebära då att... Eller det kommer ju vara så. Den kommer försöka in på solo. Camilla och Josie får inte bli valda nu. Hoppas ni har riktigt dåliga dikter. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Viafree.